Tack så hjärtligt. Ja, det är så otroligt mycket god musik som man inte hinner spela här. Men innan vi avslutar setet med att Sara kommer upp här också, så tänkte jag få spela. Fan, vad ska jag vända? Vi gör så här. En av mina stora fantastiska förebilder är Oscar Peterson. Och han kom upp också i den här vevan lite yngre än de här första bebop-killarna. Och han förenar liksom swing och bebop med ett helt nytt tonalt harmoniskt språk på ett så fantastiskt sätt. Och med ett otroligt sväng. Så att de gånger som man har känt liksom att det har hänt saker som gör att man börjar tvivla på sin omvärld, så går man och lyssnar på en Oscar Peterson-skiva och så känner man att det finns en riktning i livet. Så att jag ska börja med att spela ett stycke, en kort variant av en låt han skrev, en gospelliknande låt som han skrev när han var tonåring. Den heter Hymn to Freedom. Och sen ska jag gå över i det till en hyllningslåt som jag har skrivit som heter For OP Fans. Och ni som ska vi säga, gillar god mat och dryck vet ju att det finns en dubbelbottning i detta. För ungefär 100 år sedan så började en mycket trevlig dryck att destilleras, jag tror det är någonstans i Göteborgstrakten, va? Nämligen O.P. Andersson. Men det här är alltså huvudsakligen O.P. Pettersson då.